I det här programmet skulle jag vilja tala lite om det som egentligen är kärnan i hela den här serien utav program som vi sänder utav bibelstudier. Kärnan är, eller tanken, den bärande tanken är att Jesus ska komma tillbaka. Och jag kallar det för Jesu återkomst, den stora händelsen i framtiden. För många, många år sedan, när TV var en relativt ny sak i våra liv, så hade vi en känd nyhetsuppläsare. Vi kallade honom för Stenansiktet. Han syntes nästan aldrig skratta, utan vad det var en för nyheter han läste, så var han gravallvarlig. Därför att det var ju nyheter han läste. När han kom upp i åren lite och drog sig tillbaka, så jag tror att det var Hagge Geigert som kallade honom till intervju i ett av sina tv-program. Och när de hade suttit och samtalat en stund, så säger Hagge Geigert ungefär så här: du, sa han, är det någon nyhet som du skulle kunna beteckna som den absolut största nyheten som du inte har fått läsa? Och då tänkte Stenansiktet till några sekunder och så sa han: ja, den största nyhet jag skulle kunna tänka mig att få läsa upp i TV, det är att Jesus har kommit tillbaka. Det var för honom den största tanke och den största händelse som skulle kunna ske. Och det kommer att bli den största nyheten i en snar framtid i rapports- och tv-nyheternas sändningar. Jag kan tänka mig hur, för tanken med när Jesus kommer, det är ju att han samlade sina församlingen, både sådana som har dött och som uppstår i ett ögonblick, och de som lever, han samlar dem för att ta dem till sig. Och jag kan tänka mig springet i korridorerna i tv-husen. Var hämtar vi information? Det här är något som vi inte har i våra papper och researchgrejer om olika saker. Var hittar vi information? Och så säger man, det måste stå i Bibeln. Och så hittar man slutligen en Bibel. Och man hittar någon som jag skulle vilja säga är kvarlämnad. Alltså en troende människa som inte var redo att följa med Jesus. Och som nu får bistå nyhetsuppläsarna med att läsa vad är det som har hänt. I Amerika har man precis, eller för något år sedan, börjat utge en serie böcker som heter Left Behind, eller Kvarlämnad. Den finns nu också på svenska. Och för ett år sedan läste jag, redan då hade bokserien gått ut i 40 miljoner exemplar. Och den finns även på video. Jag har den hemma i mitt arkiv själv. Tänk om den här serien också hade fått samma anklang i Sverige. Att Malmös befolkning, du som ser på TV, hade kunnat ta till dig budskapen om vad innebär det att vara kvarlämnad. Tyvärr förkunnas den här sanningen allt för lite idag i olika kyrkor. Levi Petrus sa för många, många årtionden sedan, när man frågade, kan du ge ett tecken på den sista tiden? Ja, sa han, det är att läran om Jesu återkomst kommer att tonas ner. Det kommer inte att bli den stora tanken i förkunnelsen. Och jag kan säga, ju närmare vi kommer den dagen, ju mer inser jag att Levi Petrus hade rätt i detta uttalande. Jesus förutsäger också i en liknelse, han ger en liknelse om 10 jungfrur. Han säger att de blir trötta allesammans, tiden går och de går och lägger sig, de har sina oljelampor med sig. Några har olja i lampan, för det behöver man ju ha om man ska upp på natten. Och de andra, de blev så trötta så de tog sin lampa utan olja och så går de och lägger sig. Och så berättar Jesus vidare hur vid midnatt så går plötsligt ett larm, ett rop går ut. Brudgummen kommer, Jesus kommer, och så rusar man upp.
Och de som då har olja, alltså de som är vakna inför sin situation och inför sin gudsrelation, de är då redo att gå med brudgummen. De andra får springa ut och leta. Finns det någon olja här till våra lampor? Och när de så småningom kommer tillbaka så ser de att brudgummen är borta. Bruden har hämtats hem tillsammans med brudgummen. Jag vill ge dig några sifferexempel. Frågan om dopet, hur man ska döpas och vår syn som baptister på dopet, den kan jag hitta stöd för i min bibel på ett 20-tal olika bibelrum ungefär där jag stöder min tanke på dopläran. När jag tittar på läran om nattvarden och att fira Herrens måltid, då kan jag hitta en 5-6 olika bibelverser eller bibelrum som jag kan stödja min tanke om varför vi ska fira nattvard. Och det här är ju stora frågor i en församling, att vi gör det här på rätt sätt. Men nu ska du höra, frågan om Jesu återkomst är av mycket större dignitet. Det ser jag när jag förstår eller när jag läser att 250 profetior i Gamla testamentet talar om Jesu andra tillkommelse. Och sen alla de som kommer till i Nya testamentet där han talar om sin återkomst och där lärjungarna beskriver Jesu återkomst. Totalt blir det här 568 ställen som jag kan läsa vad Guds ord säger om Jesu återkomst. Så du förstår att i Bibelns värld och i den helige andes sätt att vilja få ut evangeliet så är det här en stor fråga. Jag har i min bibelsamling hemma en bibel som heter The Second Coming Bible. Och där har man valt ut just alla de bibelrum som bara behandlar frågan om Jesu återkomst. Och så har man lite kommentarer till det och jag kan säga där att det är en rejält tjock bok där man har samlat samman alla de här olika bibelrummen. Jesus ska komma på skyn. Bibeln säger det klart. Han kommer för att hämta sin församling till sig. Praktiskt kommer det att gå till så, Paulus förklarade i Thessalonikerbrevet, att först ska de som har dött som troende, haft en gudsrelation under årtusenden tillbaka i tiden, först ska de uppstå. De kan vara kremerade, begravda, de kan vara ligga på sjöbotten, de kan ligga i glaciärsprickor. Men i ett ögonblick så ger Gud dem en härlighetskropp. Och så står de där, kan vi säga, vid sidan om oss. Ögonblicket efter förvandlas vår kropp. Vi får samma härlighetskropp. Bibeln kallar den för oikoterion, härlighetskroppen. Och tillsammans så lyfts vi och de som har uppstått upp på skyn för att möta Herren Jesus. Det sägs så här i första Korinthierbrevet, det 15 kapitlet. Liksom i Adam alla dör så ska också i Kristus alla göras levande. Men var och en i sin ordning. Kristus som förstlingen, alltså 3 dagar efter korsfästelsen på Golgata. Och sen vid hans ankomst, nu alltså i våra dagar, de som tillhör honom. När Paulus säger så här, var och en i sin ordning, så anar jag i det grekiska språket att det är en militär term. Man kan säga först uppstår alla sångledare, sen uppstår alla söndagsskolledare, sen uppstår alla bibelstudieledare, pastorer och de som har gjort det och det i församlingen. Det är ordning när Gud samlar församlingen hem till sig. Hur uppstår de döda, sa man i Korint? Hur kommer det att gå till? Och vad för slags kropp har de när de uppstår? Jag läser vidare då i Korintierbrevet, men det säger jag er bröder, att kött och blod inte kan ärva Guds rike. Inte heller ärver det förgängliga, det oförgängliga. Se, jag säger er en hemlighet. Vi ska inte alla insomna, men vi ska alla förvandlas i ett nu, på ett ögonblick vid den sista basunens ljud. Ty basunen ska ljuda och det döda ska uppstå odödliga och vi ska förvandlas. När han säger i ett nu,
så används ordet atomo. Alltså det är så blixtrande kort ögonblick. Det som han här beskriver, som man skulle kunna nästan knäppa med fingret och det vore alldeles för långt. Alltså i så odelbart kort tid sker den här förvandlingen och vi får den här härlighetskroppen. Paulus, han ger ett exempel, han talar om den kropp som vi har idag och som står framför kameran just nu, den kallar han för sin tälthydda. En tälthydda är lite blåsig och dragig och det kommer in lite kanske myggor och vad det kan vara i tältet. Och så säger han, men vad är det? Mot den underbara härlighet, den helgedom som väntar mig där ovan när Gud har uppväckt mig. Han talar också om uttrycket uppståndelsen från det döda. Det betyder att alla människor som har dött, så när han säger uppståndelsen från det döda säger han ex anastasis, alltså utifrån det döda. Det betyder att när Jesus kommer så är det inte alla människor som uppstår, utan det sker en selektering, en ex anastasis. Det är de frälsta människorna som har levt samman med Jesus. I uppenbarelseboken så säger Johannes sen att de andra döda, de levde inte förrän de 1000 åren hade gått. De har alltså en annan, ska jag vilja säga, tragisk final på det liv de hade levt. Det jag försökt förklara här, det är hur viktigt det är att du förstår skillnaden emellan att bli upplyft, att vara med Jesus i all evighet i framtiden, att vara en del av hans rike, och den tragiska skillnaden att bli kvarlämnad. Jag vill att du förstår skillnaden mellan att vara med och att bli kvarlämnad. Och här vill vi i våra olika sätt att evangelisera i församlingen, tv, radio, gudstjänster, alfakurser, sångkörer. Och jag vet inte allt vad det är församlingen har att bjuda, ett brett spektra för att hjälpa dig att komma in i den här levande gudsrelationen. Ta det till dig. Sök kontakt med församlingen. Välkommen till Europaporten. Och så vill de människor som är med där i den gemenskapen hjälpa dig att nå målet för vårt liv, nämligen att få möta Jesus på skyn.